behandla lite grann. För att sedermera gå in på slutspurten och avsluta denna spelning maximalt, okej? Då kör vi alltså vågen. Och det betyder att allihopa ni som står här uppe sätter er ner försiktigt på huk. Försiktigt på huk. Ni sätter er alltså ner försiktigt på huk. Alla måste göra det, annars faller detta trick för en otrolig kraft. Ja, det finns individualister kvar i mängden som frivar sig försiktigt på huken. Han sitter försiktigt på huk också. Vi kan dra upp en av de bilarna för att de får inte musiken rätt, ja. Okej, lyssna på mig nu. För att det ska gå bra så måste ni lyssna på mig. Vågen börjar längst bak i lokalen med den dagen med den gång. När vi gör vågen, reser vi oss upp, skriker allt vad vi kan så att sätta massor ner igen. Är det sant? Okej, och vågen går med och säger nu. Okej, vi testar, vi testar, vi testar en gång till. Vi måste skrika allt vad vi kan alltså. Alright! Vågen! Vågen! Nu! Oj, då är det igen! Det är bra, men en gång till! Vi ska liksom ha en riktigt perfekt avslutning här nu. En gång till, en gång till! Vi brorsar! Det är sista gången, en tona mot vänner! Du, brorsar, brorsar, tyst med dig! Hämta andan, hämta andan! Hämta andan nu, ta det lugnt! Slappna av, för nu ska vi köra vår ränta snart. Vad vill du, vad vill du? Jag tänkte bara att det är absolut sista gången vi får göra vågen för oss. Så skrik utav jävlar! Har ni ready? Vågen! Går! Nu! Sí.